Åh, oh, fuck it. Jag kör nu. Och det är så här att jag ska avslöja sanningen om proteinpulver. Pappa är tillbaks. Ja, jag vet att du har väntat på mig. Och jag vet att du har längtat att få hejta på mig. Det måste vara svårt att alltid gå och tänka på mig. För bara sträck på det, boy. Pappa är tillbaks. Ja, jag vet att du har väntat på mig. Och jag vet att du har längtat att få hejta på mig. Det måste vara svårt att alltid gå och tänka på mig. Alla ställen Så där, då är jag tillbaka. Det är många som undrar vad jag har gjort. Jag har liksom inte lagt ut någonting på YouTube på flera månader typ. Och många som har skrivit, snälla sluta inte med YouTube, bla bla. Och liksom, det är klart att du kommer sluta med YouTube. Det är skitkul. Jag har bara haft jävligt mycket att göra liksom. Jag har köpt 4 fastigheter och gjort en jävla massa andra grejer. Det har varit julafton och ungarna så har julklappar och det har varit renoveringar och jag har liksom inte orkat, jag har inte haft tid. Men nu kör vi igång igen. Och idag tänkte jag, jag ska avslöja någonting som jag ville avslöja i många år, men som jag har dragit mig för lite för att jag har varit så jävla rädd att, alltså inte att jag är rädd för någon annan människa så, men att jag är så jävla rädd för kritik och negativitet och så här liksom, att folk ska hålla på och vara jobbiga liksom mot mig på nätet och så där, och att man ska få massa konflikter, för jag är lite konflikträdd och så, men åh, fuck it, jag kör nu. Och det är så här att jag ska avslöja sanningen om proteinpulver. Det är så här att det finns väldigt mycket osanning i världen som, alltså överallt egentligen. Det, liksom, det står någonting på en förpackning och sen så tror alla på det, för det står ju där. Eller någon säger liksom att det var Al-Qaida som bombade World Trade Center. Och då tror man på det, för det var ju någon president som sa det. Och så där fortsätter det. Men det är inte alltid som de säger. Utan ibland får man göra jobbet själv och tänka lite, använda sin egen lilla hjärna. Och det har jag gjort. Och nu ska jag berätta för er vad jag har kommit fram till. För er som inte vet vem jag är, så heter jag Jonas Livros och jag är allting. Men jag har också varit, förutom allting, så har jag varit kostskottsproducent. Och det är därför jag kan tala om sanningen om det här. Nu ska jag tala om vad jag har sett på den här marknaden liksom. Och då är det så här. De här 3 skålarna som är här är från 3 produkter som det står att det innehåller 78% protein. 78% whey protein. Jag har beställt från fabrik, alltså från fabriken som producenterna köper stora mängder protein ifrån, har jag beställt ren vassle, ren whey alltså, ren råvara. Den här har inga tillsatser alls, det är bara ren råvara. Den är inte isolerad, men det är en ren whey. Den har visat på analys innehålla 76-78% rent protein. Det innehåller det här också. Fast den här har ju smak också tillsatt. Det här är helt ren råvara. 76-78% protein. Och smak tar bort 5-10% utav innehållet. Så då har vi mellan 60-70% protein kvar. Och det är om det skulle vara helt ren råvara som bara är tillsatt smak i. Det är bara det att om man tittar på pulvret så kan man se i vissa fall. Jag ska visa det enklaste sättet att avslöja ett fusk. Men i vissa fall så kan man se på pulvret att det inte är ren råvara med bara smak tillsatt. Och hur gör man det då? Jo, det ska jag visa. Jag har också beställt från fabrik rent glycin. Glycin är en aminosyra som har den enklaste strukturen av alla aminosyror. Men den visar 100% protein på en analys. Skillnaden är att glycin kostar en tredjedel så mycket som rent vassle. Jag har också beställt rent maltodextrin. Maltodextrin är en kolhydrat som framställs genom stärkelse från majs, vete eller potatis. Så, hur har jag kommit fram till att innehållet i de här burkarna oftast inte stämmer? Jo, för att de här burkarna och påsarna som du kan köpa på nätet kostar ofta 99 kronor kilot. Och ren råvara, rent vassle från fabrik, om du köper 1 ton, alltså du måste köpa mycket liksom,
så kostar det ungefär 80 kronor per kilo. Sen ska du tillsätta smak, burk eller påse, plus en etikett. Sen ska du få det fraktat till dig från fabriken. Sen så ska du skicka det vidare till konsument, alltså till dig som beställer på nätet. Och så ska du kunna ta 99 kronor kilot för protein med 78% vassli. Nej, det låter lite orimligt, eller hur? Så nu ska jag förklara hur man gör för att tjäna pengar i den här branschen. Jo, man späder ut det med olika saker, men i det vanligaste fallet så späder man ut det med glycin och maltodextrin. Och varför späder man ut det där då? Jo, för maltodextrin kostar 10 kronor kilot och glycin kostar 25 kronor kilot. Det som är bra med glycin är att det visar 100% protein på en analys, men den är helt oduglig. Det här är ren vassle. Nu ser du hur den ser ut, den är liksom som alltså så jättefin. Det här är glycin. Nu ser du hur den glittrar. Och det här, det är malto. Det här proteinpulvret, ser ni att det glittrar lite? Det är ganska rent, men det glittrar lite, gör det. Sen har vi det här. Det är sån här delikatessprotein med små såna här fruktbitar i. Sen det glittrar lite. Och sen sist har vi det här. Ser ni vad det glittrar? Så, hur gör man då för att tjäna pengar i den här branschen? Jo, det ska jag visa er nu. Man tar en del rent vassle. Sen tar man två delar maltodextrin. Då har vi en tredjedel protein, två tredjedelar rena kolhydrater. Och för att skjutsa upp mängden protein på en eventuell analys, så mosar vi en del glycin. Så rör vi runt det. Jag tänkte vi skulle jämföra lite. Här har vi rent whey som jag beställde från fabrik som visade sig vara 76-78%. Här har vi proteinpulvret som jag beställde från nätet för 99 kronor kilot. De ser inte likadana ut, eller hur? Här har vi skålen som jag blandar i ordning. Lite mer likt, eller hur? Tänk på det. Det här gör liksom inte jag för att snacka massa skit eller för att få massa ovänner, utan jag vill bara tala sanning. Jag vill tala om sanningen för er. Jag vill att människor ska veta sanningen om saker och ting. Jag tycker det är för jävligt att man blir lurad. Vänner till mig, varenda gång vi har tränat så bara, jag måste ha min proteindrink. Jag bara, men vad fan, ta en kexchoklad. För det är precis den skiten du liksom drar i dig just nu. Men det, vadå, det är väl protein? Men ja, det står där på burken, men det är inte det. Men hur vet du det? Ja, för att jag vet det. Ingen liksom förstår vad jag gaggar om. Så därför så tänkte jag att, ja, då visar jag det här på YouTube istället. Och till er som säljer rent protein, bra grejer liksom, ja, good. Visa det då. Skicka era grejer på analys, eller be en oberoende part, ta era grejer, analysera det, och sen ut med resultatet. Är det rent protein, liksom ingen jävla glycin, utan rent vassle liksom, fine, bra, visa upp det. Då kommer ert proteinpulver sälja mer än någonsin. Om ni inte tror mig, gör en egen analys, skicka iväg det. Det finns massor med vad heter det, laboratorium som gör såna här analyser. Det kostar 3000 kronor, men då får ni liksom, då får ni svar på tal vad som är i. Men vadå? Det står ju på burken att det är 78%. Ja, men det liksom är inte sant. Varför att det står det, så är det liksom inte sant. Det betyder inte att det är sant.
Så släng den här jävla skiten i papperskorgen, för det här är ren skit alltså. Iväg med den här skiten i papperskorgen, det är ren skit alltså. Så att det är skent, det är gött det. Om ni har smakat på rent protein någon gång, det är så jävla torrt. Jag kan inte andas. Fy fan. Har ni någon gång smakat på det här så vet ni vad jag snackar om. Fy fan. Kasta den här skiten åt helvete. Köp inga grejer för 99 kronor. Jo, gör det om de visar upp en analys att det är rena grejer. Fine. Jag vet inte hur de har lyckats, men fine. Då är det bra skit. De kanske har köpt 1000 ton. Då blir det billigt kanske. Men du, jag känner dig som säljer proteinpulver och jag vet att det är rena grejer i hans proteinpulver. Nej, det vet du inte. För att jag vet att det finns kosttillskottsproducenter där ute som har massa märken, kända svenska märken, som inte ens vet om vad det är deras egna protein. Men vadå, vadå inte vet om vad det är deras egna protein? Det är de som har gjort det. Nej, det funkar inte så. De beställer från en fabrik och den fabriken som gör deras grejer, de bluffar också. Så att, vadå, vad menar du då? Jo, för att kosttillskottsproducenterna i sin tur, de vet ingenting liksom om vad de beställer. De säger att vad de ska ha, det ska innehålla 78% protein, det ska kosta 60 kronor att köpa in, det ska smaka choklad och det ska se ut så här. Sen så får de någonting som är någonting helt annat. Det kan gå till så också. Det är inte bara producenterna som fuskar, det är fabrikerna innan producenterna som fuskar. Ja, men hur vet du allt det här? Hur vet vi att du pratar sanning? Jocke Boy säger att du snackar massa skit. Jag har Jocke sagt. Du, en sak ska jag klart för dig. Jag talar alltid sanning. Alltid. Fattar ni? Alltid. Men vad ska man äta då om proteinpulver inte är bra? Du äter ju riktig skit för fan. Torsk och kött och potatis. Kött och potatis och sås, det är det bästa. Yeah, all right. Det var det. Jag hoppas jag har sått lite frö i er hjärna. Och jag vill även be om ursäkt för att jag inte har lagt ut någonting på YouTube på skit länge. Alltså jag har haft så jävla mycket att göra liksom. Men ja, om ni vill följa mig mer så följ mig på Instagram. Det heter jag Jonas Livros. Jag lägger ut grejer hela tiden. Och tack till alla er som följer mig. Och om ni gillar det här klippet, tumma upp det. Och om ni inte prenumererar på kanalen så prenumerera nu. Prenumerera nu. Yeah, tack så mycket. Vi ses snart. Hej.